var det dags att packa ihop och dra iväg. Jag har lagt ut allting här som jag har med mig på den här vandringen. För att visa lite grann. Det har varit viktigt för mig att komma ner i vikt som sagt. Eftersom jag vandrar mestadels oledat. Och det har lyckats ganska bra med tycker jag. Cirka ungefär 11 kilo bär jag totalt. Och ja, jag bär i en ryggsäck från Seek Outside som heter Flight One. Vattentät ryggsäck med rullstängning på 61 liter. Ja, plus 10 liter ungefär i ytterfack. Så kanske 70 liter totalt med alla ytterfacken. Väldigt lätt, väger endast 1 kilo men är riktigt stabil och skön. Klarar tunga packningar också. Här borta har jag då mitt sovsystem. Min tarp. Och mitt myggnät. Här har jag då en vandringsstav som jag använder för att sätta upp myggnät med. En packpåse med mina sovgrejer. Sovsäck, liggunderlag och kudde ryms här i. En packkub med extra kläder, underställ, extra strumpor, mössa, handskar, förstärkningsjacka. Min förstärkningsjacka kan jag visa här. Tar också väldigt liten plats. Syntetjacka. Väldigt bra. Där nere har vi en vattenflaska, en plunta med whisky, mitt kök eller kastrullen med brännare, kåsa och spork i. Allt ryms här i. Gaspatron, två påsar med mat, en med frystorkad mat och en med snacks. Kniv med tändstål, mobiltelefon. Påse med mygggrejer, mygghuva till hatten, myggstift, termacell med gaspatron. Det var prioriterat på den här turen. Sjukvårdskit med skavsårsplåster, värktabletter, det nödvändigaste. Toalettpapper. Regnjacka, regnbyxor, fiskespö som inte är ihoppackat än, men det ryms i det här fodralet. Jag har använt i många år, supernöjd med. Här ryms även drag, olika drag. En vattentätt packpåse med alla extra batterier till kameran som jag filmar med här. Pannlampa, en powerbank. Kart och kompass. Och jag kan visa lite snabbt också hur jag packar i den här ryggsäcken. För att de här packkuberna jag använder är jag väldigt nöjd med. Fördelen med dem är att dels har de ju formen som en ryggsäck. Så man utnyttjar ju ryggsäckens volym optimalt. Det blir inga tomrum. Och det är lättare att hålla ordning i de här packkuberna också. Till skillnad från en vanlig packpåse där allting hamnar som en klump i botten. Och de här kan man stapla på varandra. Så om ni tänker att... Ja, här är mina sovgrejer. Om ni tänker att det här är insidan på, ryggsäcken här. Då. Så har vi sovgrejerna i botten. Så kanske man har reservkläder. Och så kommer maten. Sådär. Och så kanske man har kök. Ja, sådär någonting. Ni fattar. Så det är ordning och reda. Allt hamnar väldigt snyggt och fint. Och tarpen och myggnätet. De har jag alltid i ytterfickan. Så att om tarpen är blöt så skiljer man den åt från...
resten av packningen. Men det är också snabbt då, och myggnät, till exempel när man tar lunch och det är mycket mygg, så kan man snabbt dra upp myggnätet ut i facket och sätta upp det. Och så har man skydd. Så att de här hamnar ligger alltid ute i facket. I alla fall på den här turen. Ja, har ni fått lite tips kanske? Eller åtminstone får se min, hur jag packar och vad jag har med mig. Jag ska packa upp och dra.